Tjena där! Olle är tillbaka här med en ny video. Och idag allesammans är det alltså dags för att öppna galna rewards. Som ni ser i bakgrunden, Örgryte. Yes, Ola, har du signat för Örgryte? Nej! Jag har inte signat för Örgryte. Det här är Oli Bolis Elite 1 rewards på PS4. Vi kommer öppna hans 5:a i världen rewards också. Och även DX, alltså William Bergs videos när han kommer i Elite 1. Så ni har 2 stycken Elite 1 rewards och en 5:a i världen alltså. Så jag tycker vi hoppar rakt in i videon. Vi kommer öppna allting i den här videon. Så kolla igenom hela videon för att det kommer förmodligen vara några galna belöningar. De flesta vet nu nog hur Team of the Week ser ut. Det är inget jättespeciellt Team of the Week. Det enda vi har den här gången i det här Team of the Weeket är ju faktiskt Virgil van Dijk, som ni ser här, 91 ratad, fantastiskt fin spelare. Om jag får någon åt Oliver eller William hade jag varit väldigt, väldigt glad. Och glöm inte följa Oliver och William på Twitter, eller jag kommer lägga deras länkar nere i beskrivningen. Och det här får jag göra för att ja, jag har faktiskt blivit jäkligt bra kompisar med Oliver och William. Det är superkul att de ställer upp på den här videon. Så ge lite kärlek för Oliver och William i chatten. Örgryte är riktigt fin klubb. Otroligt, säger vi. Okej, för Champions-belöningen i alla fall. Kör vi. Jag visade det till Team of the Weeket jättefort, men det är bara paus om ni vill kolla igenom hela. Vi har typ Carvajal, Van Dijk som bäst liksom. Så vi börjar med playpixen. Vi hoppas på att vi kan få Van Dijk, som hör jag väldigt hypad. Så let's go baby! Vi tar mitten först. Kom igen nu då! Okej, Ödegaard, Pasaric, Pabon, Fischer. Jag kommer ta Fischer för att han är högst ratad. Eller ska vi ta Pabon? Pabon? Okej, 3 skill nu, så jag tror inte Oliver kommer vara ett fan av honom. Så vi kommer ta Fischer i första röda playerpicken. Nästa playerpick dock, som Oliver Utgren får, är inte lika bra. Vi får Silsen 85. Jag kommer ta de högst ratade såklart. Kan vi inte få en Van Dijk och Oliver nu då? Kom igen nu då! Läcker man! Nej. Det vill jag inte. Dock kanske Oliver gillar han här, jag vet inte. 81 rated, Cornet, 5-star weakfoot. Vi kommer faktiskt ta han åt honom, även om vi hade en mittback som var högre rated såklart. Men vi hoppar in här i hans packs alltså. För det är alltså Elite 1 rewards, 2 stycken Train pack och även 200 pack. Vi tror även vi har lite från Rivals, om inte Oliver har öppnat dem. Belöningarna är öppnade. Så ja. Yes, alltså jag snackar precis med Oliver. Vi kommer ta untradable, alltså 2 stycken 125 pack om jag inte helt fel ute. Okej, rank 3 var det. Men det är 2 stycken 50 pack och 2 35 pack. Så vi har 8 packs nu att öppna. Vi kommer gå igenom de här fort. 50 packet först och främst. Vi kommer öppna lite olika. Något 35k där, något 35k där, något 50k, något 100k. Ska vi se vad vi kan få i första. Det är inte ens en border i det första 50 packet. Och Oliver tar en tradable just för att han vet själv att han kommer kunna, hur ska jag säga det, när Team of the Year kommer, så kommer han kunna lägga in de här untradable-spelarna i såna här pack som man kunde få förra året, där man kunde packa Team of the Year. Alltså man kan lägga in typ 11 ligönspelare i en SPC och få typ 2 stycken liksom 81 plus som finns ute nu. Vi har mittback från Italien dock, Milan, Romagnoli, inte det bästa men inte det sämsta. Kunde varit bättre, kunde varit sämre. Få ändå en border, det borde vi ändå vara nöjd med. Vi skadade där också. Romagnoli dock är ju faktiskt 83 rated, så vi kan se om Oliver. Det här som är viktigt också, kolla så som jag gör nu. Det är att jag vill inte det skada det här, men gå och kolla alltid om ni har spelaren alltså hans vanliga kort i klubben först. Och så att ni säljer av det, så ni inte discardar en spelare som ni kan sälja. Och så har ni kvar den tradable som ni inte kan sälja sen. Så vi får ingen border i 35k-packet. Ska vi se vad vi kan få här nu då. Vi har, ja, helt okej faktiskt. Jag tycker att vi hoppar rakt in till nästa pack faktiskt. Vi har 50k-packet som vi kommer öppna. Sen har vi 200k-pack med. Och 2 stycken med 3 informs. Så kan vi få något bra? Kom igen igen. Men det här är faktiskt riktigt dåligt. Vi är 50k-packen här nu. Vi fick inte ens en border. Yeah. Kolla på mig. Inte ens en border fick vi. Det här är sjukt. Yes, alltså 100k-packet kör vi nu då, Oliver. Kom igen nu då. Oliver Utgren kan nog vara Sveriges bästa FIFA-spelare just nu faktiskt. Riktigt god. Vi får en inform, men vi får inte en walkout. Norsk CM Real Sociedad, och det kan bara vara en man. Det är Martin Ödegaard som har gjort det väldigt bra det senaste faktiskt. Martin Ödegaard.
spelar i samma lag som Alexander Isak. Vi får även 85 och 84 i det packet. Jag kommer spara allting i klubben. Och vi har väldigt många untradables här som han, vad heter det? Man har. Jag kommer spara allting för jag vet inte om han vill ha kvar det. Vi kör 1 till 100 pack. Kom igen nu då, yay. Kom igen nu. Nu håller vi fingrarna så här, boys. Kom igen. Ge oss en walker. Nej, ingen board. Kom igen, yay. Vad är det här? Brasilien, vänster mitt, West Ham. Filippa Andersson, 84. Kunde varit bättre. Alltså, ja, det kunde absolut varit bättre, men sämre. Alltså, det kunde varit sämre också. Jag kommer diskavla där. Ska vi se vad vi kan få i de här elitpacken nu då. Vi kan ju faktiskt få Van Dijk. Vi kan faktiskt få Carvajal. Hade vi blivit mer exalterade om vi hade kunnat få en walkout. Vi får walkout. Serbien, vem är det här? Mitrovic. 84. 84 Mitrovic. Inte speciellt bra. Första packet. Det är ju det att när man får en walkout så tänker man att man ska få en 86 rated plus. Men så är det ju de här 3 informsen då. Så öppnar sista packet på Olivers konto. Sen går vi in och öppnar Williams Elite Rewards. Och sen tar vi 5 i världen och rewards nu. Så kom igen nu, ge oss en walkout. Det är en walkout igen, kom igen. Spanien, Carvajal! Det där är bra, det där är bra, det där är bra. Det där är, tror jag Oliver är nöjd med. Det där tror jag absolut Oliver är nöjd med. 86 Carvajal är typ den näst bästa du kan få ur det här. Och vi får honom, kan vi få en annan helt okej spelare? Nej, vi får Pabon och Shelby. Så vi hoppar direkt in till Williams packs. Okej, alltså vi är inne på Williams konto. Ögrit IS, vilka spelare alltså. Okej, vi går in. Han har redan öppnat sina Division Rivals Rewards för att ni vet att Oliver och William, de kallas grinders på det här spelet. Och varför? Jo, ni ser att William har nästan 1300 matcher spelade på det här spelet. Det är galet, William. I alla fall. Han fick ju som sagt det litet. Mycket bra jobbat, William, faktiskt. 125 000 coins. Han ligger nog ungefär på 500k nu. Om jag får en Van Dijk så, ja, då springer jag ut härifrån helt enkelt. Så vi kör, kom igen! Kom igen! Vi får Bender i första och Kostil. Vi kommer ta Bender 83 rated såklart. Som att för rating. Alltså jag har inte sett många fått Van Dijk. Det är ju den. Jag har inte sett många fått Van Dijk den här helgen. Ja, alltså jag vill ju verkligen få någonting åt dem. Okej, 88 Immobile. Bra för SBCs, men jag trodde att när det brukar komma lite högre ratade så brukar de bästa komma också, så man får välja bland de bästa. Men vi fick Immobile 88, inte jättedåligt. Vi har alltså 6 packs i stories nu. William har alltså ett 125k-pack har vi och ett 35k-pack. Det menas alltså som att han kom rank 1 i division 1 i Rivals. Jag tror inte ni förstår hur mycket poäng ni behöver för det. Så vi öppnar första packet. Vi får en Border, Inform, Frankrike, målvakt, är det han, vad heter han? Kostil tänkte jag säga. Ja, Kostil 83. Om det hade varit en rating högre så hade det varit walkout, men det hade inte spelat någon roll. Helt okej. D-Pay William, kommer lägga de här till transferlistan. Helt okej första pack, helt okej första pack. Vi kommer ta 35k-packet, sen tar vi 100k-pack, sen 125k-packet, sen. Ja, då vet ni vad vi tar. Då är det de här 3 informspacken. Vi får inte ens en border från 35k-packet. Kanske inte någonting man ska förvänta sig heller såklart. Men ja, ingenting jättebra helt enkelt. Jag tror inte han vill ha den här bollen heller. Nu kör vi, kom igen! 100k-pack! Kom igen nu då. Walkout snälla. Okej, 2 informs. Kroatien, CM, Atalanta, Pasalic 63 pace. Japp. Kan vi få något bakom då? Nej, det blir Bai, Shaw. Okej, fina spelare. Fina spelare. Bayusho, fina spelare. 125k-packen nu. Sen har vi 2 stycken med 3 informs i. Sen har vi 5 i världen rewards kvar. Kom igen nu då, EA! Alltså han har fått 3 informs. Så alltså, så kan han. Ja, han fick målvakten igen, Kostil. Alltså han kan ju inte klaga på det, men ändå. Alltså när man förväntar sig 125 000, bästa packet på hela spelet. Okej, Wijnaldum gick verkligen inte för någonting. Vi sparar det där. Skickade det där till transferlistan. Discardade det där. 2 stycken nu. Van Dijk, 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 Van Dijk. Ja. Ja, herregud. De gav mig inte ens en. Ja, jag tänkte säga att det var
När jag säger högerback så tänker jag Carvajal bara. Men såklart, det var inte ens en Carvajal. Så vi får Bender, Steve, Bender. Vi har även redan fått Pasalic. Och sista packet nu då. Nosepack. Kom igen nu då, EA. Walkout. Yes. Nej! Nej, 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 nej. Jag trodde jag fick Van Dijk. Jag trodde jag fick Van Dijk åt William. Jag trodde jag fick Van Dijk åt William. Jag trodde jag fick Van Dijk. Jag trodde jag fick Van Dijk. Nej, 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 nej. Jag trodde jag fick Van Dijk. Herregud, jag trodde verkligen jag fick Van Dijk. Ja, vi hoppar in till 5 i världen Rewards. Vi ser även Williams lag, riktigt fint faktiskt. Så tack till William för att jag vill öppna dina packs, kungen. Glöm inte att följa honom på Twitter. Jag kommer lägga länken till både han och Oliver nere i beskrivningen. Så vi hoppar in till nästa packs. Vi är alltså tillbaka med 5 i världen Rewards. Oli Boli slutade alltså 30-0 på Xbox med... Ja, då kanske ni tror, han har pay to win lag. Nej, det har han inte. Kolla på det här. Visst, det här kanske är ett bra lag, men han tog alltså 30-0 med de här spelarna. Till exempel Gnabry. Visst, han har ett bra kort, men ändå. Alltså, det här är riktigt starkt gjort. Alltså, jag tror inte ni förstår. Och jag och Oliver faktiskt mötte typ samma spelare. Vi mötte typ 3 stycken samma då. Bland annat Dylan Mike slog båda 2, så det var väldigt roligt. Ja, han hade tuff matchmaking med, vilket gav alltså han en plats på 5 i världen alltså. Vi öppnar först Division Rivals Rewards, sen ser vad han har i store. Och vi kommer ta tradable här, eftersom att, ja såklart, alltså han vill ju ha så bra lag som möjligt inför, han spelar E-Club World Cup på Xbox, så det är därför att han vill ha spelarna nu, så han såklart kan sälja dem, vilket jag förstår, och jag tror alla andra fattar det också. Så alltså, 5 i världen rewards, fantastiskt kul att se Oliver, riktigt snyggt gjort brorsan. 200 000 coins, 400 kopack och 11 informers, 5 player pick, 5! Kom igen nu då! Alltså jag ville verkligen ha Van Dijk åt honom. Jag tror inte ni förstår hur glad jag hade blivit om jag hade fått Van Dijk åt honom. Så det hade varit så jäkla kul. Okej, Dele Alli, 86. Dele Alli, jag visste inte ens att han hade. Okej, Dele Alli, kom igen nu då. Van Dijk. Okej, Arnautovic kommer vi ta där. Alltså snälla. Jag känner på mig att det kommer inte bli någon Van Dijk. Bender. Jaha, okej. Kan vi få någonting i kanske? Och hänga julgranen? Nej. Vi får Maximilian Cornet också. De här playpicksen för att komma 5 i världen, 30-0. Ja, då vet vi om det. Ja. Vi har i alla fall topp 100 rewards att öppna. Så jag kollar alltså butiken först och främst. Vi har 400 kopack, 125 kopack och 11 informs. Alltså det här är bland mina sjukaste pack-öppnings på länge alltså. På riktigt länge. För att jag får öppna 3 stycken på Champions Reward som är riktigt bra. Vi börjar med en border i vårt första pack. Och det kommer vara ifrån Holland. Det kommer vara ifrån mittback. Det kommer vara från De Vrij, eller? De Vrij, 84. Kunde lika väl varit De Ligt, tror jag. Från Juve, fan är 85. Ja, Sancho, Paulsen. Jäkla många tradables han hade. Vi kommer spara dem i alla fall, så discardar vi det åt Oliver. Kör vi in till nästa 100 kopack. Där vi har alltså 3 stycken till. Ja, inkluderat där då. Vi har 2 stycken till efter det. Så vi ska se vad vi kan öppna här nu. Kom igen nu då! Walkout. Holland. Nej, Mitrovic. Alexander Mitrovic från Fulham i vårt andra pack. Kan vi få någonting bakom honom dock? Iniesta. Kommer spara allting i klubben. 81-erna. Och så discardar vi det där. 2, alltså så här, vi har inte packat något sjukt än, vilket är rätt galet, för vi har öppnat väldigt bra packs alltså. 2 stycken Elite 1 när du tagit 27 segrar eller högre, och även en 30-0 då av Oliver. Vi får en board i den här. Det är ifrån, förmodligen Edin Dzeko från Roma. Som, alltid varit runt där, 84 på det här spelet. Inte bara på det här spelet utan på andra FIFA också. Vart lite högre dock tror jag. Vi discardar resten där och så kör vi in till sista 100k-packet. Sen har vi ett 125k-pack och ett 11 inform-pack kvar alltså. Kom igen nu då EA. Kom igen nu då EA. Det är border. Alltså det är border. Ja. Så vad är det här EA? Argentina. Forward. Ja, vem tror vi? Icardi. Mauro Icardi.
från PSG. 85 ratad, 84, 82. Ingenting i julgraden där, för att de spelarna går inte för någonting just nu. Vi har alltså 125 kopack kvar, och sen har vi alltså sista 11 inform packets där... ja, jag hoppas på att vi kan få någonting bra. 125 kopack, 30 rare-spelare. Vi får walkout, kom igen. England, Dele Alli! Dele Alli, det där är bra, Oliver! Det där är riktigt bra för att vara 125 kopacket. Det där är riktigt bra faktiskt. 86 rated inform, och Dele Alli, det där är typ den näst bästa informen, tror jag. Det är han, Carvajal och Van Dijk, jag vet går för någonting. Kan vi få någonting bakom Alli då? Ett lila kort, nice. Vad går han för? Okej, ändå en 80k-ish. Okej, det där är faktiskt bra för att vara ett 125 kopack. Ja, man kan få betydligt värre, ska jag säga. Så vi går alltså in i sista packet här nu. 11 informs, Oliver. Vem tror vi på? Jag vet inte. Jag vill bara holländska flagga. Jag vill bara holländska flagga. Kom igen, ge mig holländska, inte målvakt. Holländska, inte målvakt. Holländska, inte målvakt. Okej. Det här är vad du får ifrån att komma topp 100. Topp 100 bäst! Topp 100 bästa spelarna i hela världen. Får du han här? Det här är helt otroligt. Kolla på det här och så... Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Jag vill bara tacka till just dig som har kollat på den här videon. Subscribe om du inte gjort det. Smasha fel like på videon om du tycker om den. Och ja... verkligen stort tack till att du kollade. Det var en väldigt galen video. Tyvärr öppnade vi, eller fick vi inte något jättebra utom Dele Alli, vilket är nice. Men det här är, ja, det här är helt sjukt. Jag vet inte ens vad jag ska säga. Glöm inte att följa Oliver och William på Twitter eller. Och ja, jag kommer lägga länkar ner i beskrivningen till dem, för de är fantastiskt bra på FIFA båda två. Och verkligen två av Sveriges bästa spelare just nu. Så ja, vi hörs i nästa video, kompis. Och som alltid, hej då.